kolla. Äger hästningen ryttaren och uppfödare C. Däcker. Hon har mätt 57,3 straff nu när hon rider mot det fasta räcket. Vi ser Anna Fors som kommer ner i vattenkombinationen. Och bakom har hon tommat tommet mot sista hindret. Kom igen Anna! Kom igen Anna! Okej, tills han inte tittar nu. Och där i boll, stor och tom. Mässan, ja. Anna Fors upp på banken nu. När vi ser inridandet. Kom igen nu för oss! Kom igen Anna! Mot oss här nu. Just i Frans! Mot fasanhuset, hinder nummer 15. Anna Fors på Francis Ribbit. Start nummer 105. Vänstersväng nu mot hinder nummer 16 som är lådan. Tre hinder kvar. Och han är lite trött nu. Hoppar så jävla bra. När hon vänder höger och har endast två hinder kvar på banan. Vi springer upp.